Gott nytt år. Början på det nya året. Början på något nytt. Jag står i trapphuset. Här bor ju vi. Nu också där. Vi har köpt lägenheten bredvid våran. Galet. Egentligen så är det inte optimalt att filma så här på kvällen. Men målarna är här hela tiden. Och då vill liksom inte jag komma och flagga med en kamera. Så att jag tänker att ni får se lite hur det ser ut. Så, där bor vi. Här ska vi sätta en vägg. Med dörren här. Så att det ska alltså bli som en stor lägenhet. Så att då blir det här som en hall där man går in. Här kommer bli Danielas rum. Och så går man vidare hit. Här kommer bli Tillios rum. Och så har vi dusch. Vart är lampknappen? Men gud, där. Så. Dusch. Toalett. Och så går man vidare hit. Kommer ett stort vardagsrum. Här har vi börjat ställa över lite grejer. Det är inte den soffan vi ska ha. Så går man vidare. Så har vi balkong. Där var det låst, vi behöver kanske inte öppna. Där är balkong. Så går man vidare. Kommer vi hit. Kök. Och så vidare hit. Här finns det ingen lampa. Men här är i alla fall ett rum. Med en walk-in closet som ska renoveras upp, målas, läggas heltäckningsmatta. Ni kan ju gissa vem som ska ha det här rummet. Filippa. Så. Och sen kan man då gå igenom köket här. Kommer man tillbaka till hallen. Där det finns en liten toalett. Där har vi den. Och så tillbaka hit. Hur tänkte vi nu, undrar kanske ni. Ja, vi tänkte som så att barnen ska inte längre behöva dela rum, utan alla barn ska få varsitt rum. Sen så är det kanske lite tokigt att springa och köpa en lägenhet istället för ett hus, men nu blev det så här. Så får vi se, alltså nu så här i början så kommer vi ha kvar köket, precis som det jag har dubbla kök. Dock kommer vi inte använda det här köket i nya lägenheten, utan ha det liksom som förvaring. För det är ju massa liksom skåp och lådor och sådär. Däremot så kommer vi ha dubbla vardagsrum. Det är skitbra, kan Christian kolla på fotboll här eller barnen eller liksom, det är bra. Det är som att ha en övervåning i en villa. Ja. Så att ni får väl hänga med på den här tokiga resan. De kommer nu i veckan och ska sätta upp väggen här i trapphuset. Målarna som ni ser är i full färd med att måla om. Och ja, jag har suttit och beställt lite med så här mattor och säng och lite sånt där som vi behöver. Men vi har sagt att vi ska chilla jättemycket så här i början. Oj, nu släcktes det. För att se liksom vad vi kommer behöva och ja, det är inte gratis liksom. Ja, som sagt, häng med på den här tokiga resan. Jag har förberett, eller jag och barnen,
har börjat rensa rummen. För att imorgon så kommer farfar hit, alltså min svärfar. Och ska hjälpa till att montera ner de här sängarna. För vi ska inte ha loftsängar längre. Och det tar sin lilla plats. Så att vi har förberett och kämpat på. Nu har jag duschat. Och nu är det dags att natta barn. Hej. Alltså det ser ut som skit överallt. Jag skulle ha tvättat håret för 3 dagar sedan. Här står en dammsugare, Jossans skri... Alltså, det är kaos överallt. Men det är väl så, i och med det jag nyss berättade, att vi har ju då köpt lägenheten som ligger mitt emot våran. Det är bara våra lägenheter på det här översta planet. Så att vi har gjort en bygganmälan på Täby kommun och vi har fått... vi har skickat in en ansökan till styrelsen i föreningen som har blivit godkänd för att vi ska sätta upp en vägg då i trapphuset som då förenar de här 2 lägenheterna så att det blir en stor. Så är det så här, är vi dumma som gör så här? Borde man ha satsat på ett radhus, ett hus istället? Nej, inte i dagsläget med tanke på elpriser. Det vi däremot tänker. Först så tänkte jag att man skulle göra som ett hål på insidan i något rum, köket eller i Maxis rum eller någonting då för att komma in i den andra lägenheten. Men för det första då så förlorar vi ju minst 1 sovrum och det är sovrum vi vill ha fler. Plus att i och med att alla väggar är ju liksom betong och bärande så måste man ha intyg från konstruktör. Det skulle kosta 10 000 plus då. Arbetet skulle kosta massor. Och bortforsling och damm och meck. Så att den planen la vi åt sidan ganska snabbt. Och istället då körde på väggen utanför. För att om den dagen kommer. Jag menar, vi kanske inser så här, shit, vad har vi gjort? Vi har inte råd. Vi kanske skiljer oss. Alltså... man vet aldrig hur framtiden ser ut. Så vill vi göra så lite åverkan som möjligt. Så att man ändå kan återställa. Om man vill. Hur som helst. Christians pappa var här i förrgår och hjälpte mig. För barnen har ju haft loftsängar allihopa. För att liksom maximera utrymmet i rummen. Men nu behöver de ju inte det längre. Och... de är svinglada att slippa, de vill liksom ha vanliga sängar. Jag är jätteglad också att slippa liksom klättra upp varje gång man ska byta sängkläder. Så att Christians pappa var här och hjälpte mig och sågade ena sidan och så satte vi ben på den andra för att då kunna använda sängstommarna. Slipper man köpa nytt. Och sen så är det lite så här rokad. Daniella ska få Filippas säng. Filippa har fått en ny säng. Inte ny nu, utan vi fyndade faktiskt på Blocket. Vi var i Djursholm här om veckan och hämtade. Någon gubbe vill jag säga, men han var väl en man. Jag vet inte, det var Christian som var där och hämtade. Som har haft i gästrummet bara. Så att typ en säng i nyskick. Och vi fyndade också en ny soffa. En vecka gammal, en annan kille borta i Grisslehamn som hade köpt den och sen skulle han flytta så att den var Christian också att hämta. Gud vad han har åkt runt. Som vi då ska ha i vardagsrummet i den nya lägenheten. Eller ja, det blir ju samma men... ja. Hur som, åter till det här mitt tvätta hår. Alltså jag vill så mycket. Men jag menar, jag mår ju fortfarande inte bra. Och... efter då att Christians pappa var här för 2 dagar sedan så, alltså det är som att någon har vridit ur en trasa och trasan är jag. Jag har ont överallt och jag orkar inte ens tvätta håret. Och jag har fått så ont, det beror inte på det vi gjorde med sängarna, men jag har fått så himlans liksom ont under fötterna. Och jag har ju väldigt lätt att få hälsprickor och sådär. Men jag ska faktiskt på medicinsk fotvård idag så att vi hoppas att de får... bukt med det. Alltså det gör ont liksom bara att gå. Ja. Så är det med det i alla fall. Nu får det vara bra för den här videon så Sanna kan klippa ihop.
Så tänker jag att i nästa video så får ni följa med lite och se då. Dels så ska ju väggen här ute upp. Och ja, barnen ska väl börja flytta över sina grejer helt enkelt. Så får ni hänga med. Vi vet knappt själva hur vi vill ha det, så att ja, det får bli bra. En sak i taget. Jag måste tänka på mig själv och min lilla hand och ja. Häng med. Vi ses i nästa video. Hej.